Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig, Lukas Gummesson. Jag vet att många av er har problem med att avsluta och jag har pratat väldigt mycket om det här. Ni känner säkert redan till det här, men timed finish, timed precision, timed finish. Hur OP är inte det? Alltså det är så lätt att göra mål på det och det är någonting som alla proffs använder i princip varje skott de skjuter. Men innan jag går in och visar er hur man gör det och i vilken situation man ska använda det, så glöm inte att lämna en like på den här videon och att subscribe på min kanal för mer sånt här i framtiden. Precision timed finish är ett skott där du håller in L-R1 och skjuter med cirkel. Så precis när han ska slå till bollen så trycker du på cirkel igen. Och man ser om man har lyckats med det här timed finish genom den gröna indikatorn ovanför spelaren. De här skotten är fruktansvärt effektiva och fungerar i princip i alla lägen med vilken fot som helst. Och framförallt om ni har lite bättre spelare, som till exempel Gareth Bale, så kommer det här att funka alldeles utmärkt för er. Och det är ett skott som jag använder i princip varje gång jag skjuter. Så skjuter jag time finish. Det är väldigt, väldigt sällan som jag skjuter ett starkt skott och sen, alltså ett vanligt skott, och sen skjuter det med time. Det händer ibland när man vill göra riktigt, riktigt kraft. Men som sagt, i princip alla de här går in om de sköts rätt, siktas rätt, allt sånt där. Ni kan se här i träningsplanen, precis när spelaren ska slå till bollen, då trycker ni cirkel igen. Och det är ganska lätt att förutse det här just med precisionsskotten, därför att det tar ungefär alltid exakt lika lång tid. Så ni kommer lära er, ni kommer få in det här i fingrarna. Det kommer kräva lite träning, men det är ett väldigt, väldigt effektivt sätt att göra mål på. Så att jag hoppas att det här har hjälpt er när det gäller att avsluta. Som ni sett på videosna här, så finns det i princip ingen position där man inte kan använda det förutom ute på kanten och sånt där. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte att ge den en like och att subscriba, så får ni mer såna här tutorials i framtiden. Ha det spännande.